Hej och välkomna till en video 2019 här på kanalen. Det har redan gått och blivit februari och tiden har verkligen bara flygit iväg. Dessvärre så har jag inte riktigt haft tid med att lägga ut några videor. Men det kommer, jag lovar er. Under januari månad har jag i alla fall hunnit få till en ny logga och ett nytt intro. Som ni kommer få se här på slutet av videon. Men mer kommer. Jag har väldigt mycket privat. Det har med jobb att göra, min viktnedgång och familjen. Den yngsta dottern har precis blivit 6 månader. Det har redan gått ett halvår sedan hon föddes. Så det är helt ofattbart. Det går riktigt, riktigt fort nu. Mitt största mål är helt enkelt att bli klar fram till Fallout New Dawn. Och i samband med den så hoppas jag kunna släppa videor lite mer kontinuerligt. Jag vet inte exakt hur, när eller var. Eller ja, var. Kommer ut här på YouTube. Men jag vet inte exakt när och hur. Men det kommer, det kan jag garantera er. Jag kommer att avsluta med mitt nya intro. Men innan dess så vill jag passa på att be er om hjälp. Har ni några tips och idéer på vad ni vill se här på kanalen, så lämna jättegärna någonting här nere i kommentarsfältet, alternativt på några av mina andra sociala medier, så ska jag ta och se till att läsa allting, så ser vi ifall vi kan hitta på någonting skoj tillsammans som ni tittare vill se. Så utan att dra ut på det alldeles för mycket, jag är snart tillbaka igen. Här har ni mitt nya intro. Tja! Eller vad tycker du? Jag tycker det är nice. Hej! Fan vad jag är liten, kolla. Jag har aldrig tänkt på det. Han ställer mig vid, backa. Idag ska vi prata Halo. Youtube!